Välkomna till pedagogtorget.se. I den här lilla videon tänker jag gå igenom hur man lägger till länkar. Och för att göra det behöver man först och främst vara inloggad och ha ett konto. Jag har kopplat mitt konto till Facebook så att jag klickar bara på knappen här uppe. Och där loggades jag in. För att lägga till en ny länk är det ganska klart. Man klickar helt enkelt på lägga till en ny länk. Och vi går ner här till länkadress. Här fyller man i adressen till den sida man vill länka till. Och jag har förberett lite. Globalis här. Så jag klickar på kopiera. Markerar. Klistra in. Och fortsätt. Här kan jag nu lägga till lite en titel. Och jag vill att den ska heta Konflikter i världen. Det här passar in på väldigt många olika kategorier. Och på PC håller jag inne kontroll för att välja flera kategorier. På Mac är det Command som gäller. Så jag klickar helt enkelt i de här tre. Ser vi att de dyker upp här. Jag vill också skapa taggar eller korta sökord. Då går ni här globalis, en interaktiv världskarta. Där. Jag går hit upp till vår säkerhetskod och fyller i vad som står här. Och spara ändringar och posta. Vad som nu händer är att länken som jag har föreslagit dyker upp här under föreslagna länkar. En skärmbild läggs automatiskt till. Och för att den här föreslagna länken ska synas på första sidan under länkar behöver användare helt enkelt rösta här. Det krävs 5 röster för att länken ska synas på första sidan, annars så kommer den ligga kvar under föreslagna länkar, men den är fortfarande sökbar. Så gå in, lägg till länkar och gör pedagogtorget.se ännu bättre.